Kampen för att försöka rädda den utrotningshotade vita noshörningen fortsätter. Idag finns bara två vita noshörningar kvar i livet och båda är honor. Men nu ska forskare i Berlin försöka få arten att leva vidare med hjälp av surrogatmödrar. Sedan tidigare finns sperma från en vit noshörningshannen nedfryst och förhoppningen är att man ska kunna utvinna ägg från de två återstående honorna som lever i en nationalpark i Kenya. Om de lyckas så ska sedan en surrogatmamma föda kalven. The results which we published today, they demonstrate that we can actually rescue the northern white rhino, which is technically extinct. Only two infertile females are still on, living on our planet, but with this technology approach, we are capable to create a genetic viable population in the next decade.